Hejsan, jag undrar varför jag kanske står i sängen här nu. Jag ska faktiskt köra en ny rumpan, tänkte jag. Så det ser lite annorlunda ut här nu än vad det var innan. Så att vi börjar ha min säng här. Slå den där. Och sen har vi fått... Här innan stod ju en soffa innan. En bädd eller en fåtölj innan här ju. Men nu är det en soffa stället. Eller en soffa slash säng. Om man drar ut den så blir det en säng också. Men det är en fåtölj. Ja, så får man kalla för oss. Man får kalla det om man vill. Jag har lite saker fortfarande här. Det är också nystartat här. Ja. Lite lådor. Kommer den här skylten? Eller den här får man kvar. Ja. Den funkar inte bara för det. Skylt här. Gardiner. Uteplatsen. Ja, rätt nöjd faktiskt. Mm. Vi har 22 grader just nu, så det är sommar egentligen. Så när man går på sommarna också, men det är 2 månader, så nice. Solen lyser vanligt. Gardiner där, fortfarande en tavla där, klocka har vi där. Då har vi min gitarr där nere. En ny tavla. Så ska det lysa egentligen, men vi fick den med grannen, men han hittade den lampan, eller sladden till, så kan det lysa. Det är en kabel där, så att det är ström. Eller? En sak och då en väst. Den där fick jag faktiskt min lärare julas. Den tror jag nu kanske sett också innan. Så, jordentorn. Kort. Samma klass. Ja, lite där. Ja, jag har lite fina bilar. Ja. Matta. Jag sitter röran här, man har lite rörat. Här står mina öl. Och där. Snabb blick här, mina sidor. Ja. Flera bilar där. En ny skylt där uppe. Övervakningskameror, vakningar på så här, jag har bara stått den här för att det var kul. Hänger lite kul och där. Ja. Om en klocka till. Ja, jag tänker på. Ja. Har vi pusslet här, det har vi lagt till en jävla tillbå. Ja. Och då har vi min säng här igen, en byrå där. Ja, jag tänker på. Oj! Jag bara flaskar upp nu. Hoppas att ni gillar videon, glöm inte att likea, kommentera på den här, subscribe på kanalen och hoppas att ni gillar rumpan, så ses i nästa video. Tjingeling!